Ja, Om det är någonting man kan spara pengar på och använda pengarna till roliga saker så är det att sänka sin bolåneränta. Eller hur? Visst, ofta 10 15 000 kronor per hushåll. Aha, så det är mycket pengar. På ett lån ungefär på 2 miljoner. Ja, pratar vi om. Ehm, och då har det kommit in massor med frågor. Jag börjar läsa här. Ja. Har hela familjen hos min storbank, men dock inte tjänstepension och kunde ändå inte pruta mer än 1,4 procent ränta på 1,3 bara hade de då, miljoner lån. Och Det är tack vare att jag har medlemskap i facket, alltså i Unionen. Det. i Det här fallet. Och det har de haft i flera år. De här Unionen har ett avtal med olika banker. Då får mm. man sänkt 1,54 låter ju bra, men det är som snittsvensken har. Så att man, Hon eller han har blivit snittsvensk. Mm. Så vill han eller hon bli mera, bättre så kan de ringa runt till fler banker. Säger, och det han, och han har hört nu att Bankerna har så bra med marginal och tjäna så mycket pengar på bolånare. Så hur gör man för att pruta mer? Ja, nu har han ju en bank som han fått liksom på köpet tack vare facket. Han ja. måste ringa runt till flera och ja. jämföra ja. och så upptäcker han att han kanske får 1,4-1,3 och 1,2. Och då vilka var det du sa, toppbankerna här? SBAB, ICA och eh, Danske är de som är bäst just är, nu. Just nu är de. Och de bäst, det kan ändras. Ja, det kan ändras men de har varit bäst i såna två åren. Så mm. skulle jag säga att de här små bankerna de vill växa och be, de gör bra erbjudanden mm. De större bankerna är mer att trötta och mötta. Mm. Du innan vi går vidare ska vi bara säga det mm. enkla. Var just det är... precis. De nya bolånen erbjudanden som har kommit upp och eh, de tyvärr har inte bara rulla in. De kan inte erbjuda dig lån idag, men om några kvartal så kommer de säkert göra det. Och det var ju, de, vad var det de sa? 0,95. 0,95? Det är roligt. Kan man lita på det? Ja, det kan man absolut titta ja. på. Vad de gör är att de lånar på ett annat sätt. De lånar ut till pensionsstiftelser och andra. Ja. Så därför kan de sänka räntorna. Mm. Och jag tror att vi kommer att se fler banker göra likadant. Så det kan man hålla utkik efter. Här är en fråga. Vi har ett bolån, tre månader det är det man kallar rörligt egentligen. Mm, på 750 000, lägenheten värderar till 4,8 miljoner. Räntan är nu 2,05. Och det är det som jag har ja, Från på. början, så, för drygt ett och, ett och ett halvt år sedan- då hade vi 1,6. Vad är rimligt? Ja, vad är det, här det, det är många här? siffror här, men den viktigaste siffran tycker jag är 2,05. De har alltså, smyghöjtan. Ja, de, de här betalar alltså 15 spänn för mjölken kan man säga. Alltså det är mycket dyrare än vad egentligen priset är och ja. de har inte prutat någonting. Ja. Förut prutar det för familjen, men sen har de glömt av det. Så iggesman heter, han behöver verkligen säga till banken att Hallå, ni har ju lurat mig, mm. skulle jag säga. Och, och vad ska han säga? Jag har hört och sett att... Sänk den till 1,3. Ja, någonstans 1,3. Och gör ni inte mm. det så flyttar jag bums. Ja. Det här och lögligt. Det har vi också. Det kan vi väl upprepa att det är väldigt enkelt. En del tror att det är komplicerat att byta bank. Ja, och man kanske sitter kvar bara för att man har räkningar och sånt i en och samma ja. bank. Men det är lätt att flytta Och de fixar, den nya banken fixar allt. Ja, det är väldigt lätt. Man behöver inte minuter. gå in och skämmas i sin gamla bank. Nej, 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 nej. <laughs> det är många som tycker det är jobbigt att ja, lämna men, så men just här Just de småbanken är är mer på bollen kan man säga. De vill ju verkligen ja. hjälpa till. Mm. Eh, om man inte behöver amortera på sitt bolån idag och byter bank för att få bättre ränta- blir det då inte ett nytt lån som man måste amortera på? Det har kommit amorteringskrav, och det är det som personen mm. tänker på, Pelle. Och, och då gäller det bara nya lägenheter, ja. nya köp. Så att om du har gamla lån och, utan byter bank, amortering. Utan amortering och byter bank så behöver du inte börja amortera för det. Utan det är bara om du har köpt något nytt som du har där. Så du är inte det är samma påverkar. villkor som gäller ja, om man byter bank. Precis. Det var bra om vi vet ja. Och då går nästa fråga, ska man amortera ordentligt- som Jesus och Jan Persson brukar säga. Den som är satt i skuld är icke fri. Eller ska man köra på? Jag skulle säga om du är Formel 1-chaufför, alltså Räserbilschaufför, då lever du ett sånt sådant häftigt Liv så att du riskerar att inte orka Och jobba hela vägen i mål till 70-årsdagen Kanske, då kanske man ska amortera mer Men om, om du är sjuksköterska och vet att du har Jobb, du har en stabil inkomst Då är du inte lika beroende av amortering så lite grann på hur, Om man hur du tar jobbar. det man eventuellt skulle kunna Amortera och mm. satsa på börsen Ja, det är omvända då. Mm. Eh, då skulle jag vara försiktig. Eftersom, dels är börsen är så dyr nu och den varierar så mycket i pris. Mm. Om du har ärvt en peng och funderar på om du ska amortera eller spara på börsen och väl tänker börsen, då skulle jag säga kanske en tiondel av de här pengarna varje kvartal. Så det tar många år för dig att komma in på börsen. För det är så osäker. Tio år på börsen det är och inte amortera i så fall. Nej, nej, nej precis. Nej. Vi har en del av lånet, bundet, det är många som undrar. Just det. Och när vi skulle förhandla om lånet så höjde banken räntan eftersom de visste att det skulle kosta pengar för oss att låsa upp lånet. Kan man göra något åt det? Jag från? tycker man ska vara tydlig mot Ida här, ska vara tydlig att säga ifrån. Jag tycker att ni är förberedda, ska man säga till banken, att ni vet om att jag sitter låst och då utnyttjar ni det. Mm. Att vara tydlig med det och säga att ni får ni skärpa ni ni får ni hjälpa mig att, att sänka räntan eller så förstår ni att så fort jag har möjlighet att flytta så kommer jag ju sticka så långt det går. Och nu har jag, jag vet att vi har kört rörligt lån eller mm. tre månader som det heter nu. Just det. Hela tiden. Och en del sagt är det inte är Man måste binda halv ja, halva. Man ska inte lägga alla ägg Men det har lönat sig. Ja, absolut. Tror att jag, är det är så fortfarande? Titta tillbaka så har det varit 23 av 25 månader har varit lönsamt att vara mm. så. Och vi tror att räntan kommer att ligga kvar och vara låg många år framöver. Så, så det, just är nu det finns värt inga att låsa att binda. upp det här lånet då? Jag tror att det kommer vara värt att låsa upp det för att antagligen ligger som hon säger men väldigt dyrt. Vi ser inte vi men antagligen är den dyr, från banken utnyttjar det. Så att lås upp det, betala mellanskillnaden och flytta. Det är antagligen bästa medicinen. Och byt bank i så fall. Det kan vara jobbigt, för det känns jobbigt att betala kanske 28 000 bara för att man gör det, men du höjer lånet. Det är bra att en kalkyl. Ja, precis. kan man gå till den nya banken och få en kalkyl. Om man jämför ränta på till exempel fyra banker hur påverkar kreditupplysningen? Som blir på varje bank. Ja, det är Många banker som hävdar att om du nu börjar söka dig runt bland olika banker så kommer det dyka upp kreditupplysningar ja. från dig. på olika banker. Ja, och det ser ut som att du inte har så stabil ekonomi, hävdar då bankvärlden. Det Men det stämmer ju inte. Det, är bara det gör ju väl om man än håller på med. då? Ja, man kan ju handla böcker och få en kreditupplysning. Ja. så att det där stämmer inte längre. Varför säger de så? De vill skrämmas. Ful. Fult spel, skulle jag säga. Strunta i inte. Ja, eh, ah, och så ska jag säga, angående banker, jag har kämpat i alla år och de säger att de kan inte gå ner mer i ränta än vad jag har. Nu ser vi inte vad det är för ränta. Nej, ja, men det är bara snack de säger ju då för att de har, har krav på sig om stabilitet och så vidare. Men det är bara struntprat. Mm. Bankerna gör idag vinster på 1,7 procent. Mm. För, för tio år sedan var 0,2 som ökat vinsten nästan tio gånger på tio år. Så bankerna har aldrig varit så förmögna på bolån, så att det finns gott prut. Mm. Gott om prutmål. Och Vi kan väl då säga att vi har faktiskt en minusränta. Precis. Fortfarande. Ja, man kan ju känna ju stora historiskt. pengar. Ja. Det är deras kassakod, det är bolån. Ja. Det kan vi gärna plocka hem. Så pressa på. Dessutom, vad händer, säger samma Annette här, vad händer med hela historiken om räkningar som man har betalt i alla år om jag byter bank? Ja, hon menar att hon kan ha såna automatbetalningar ja. och sånt där. Och det kan man ju antingen flytta med sig, eller så har man kvar sina automatbetalningar på en gamla bank. Nu Men... behöver vi inte ha bolån och räkningar på samma bank, du kan olika banker. Och eh, det är väl ingen konst heller att få det där överflyttat till ja, ja, den visst. nya banken och ja, hjälpa ja, till med det. Ja, Gud. Yeah. En del tror jag drar sig för att det är mycket liksom, byråkrati kring det här. Ja, är alltså det är en vanlig sak. Man är van att klicka på ett visst sätt mm. på sin sajt. Det ser ut på nya mm. banken. Men Man lär sig fort och, mm. och det är kanske värt 10 000 per år. Och ännu mer om man har mer lån. Ja. Jag undrar vad som gäller för pensionärer. Ja, det finns ju regler som man tolkar lite grann på olika sätt. Vissa banker har svårt att ge lån, säger de, för att du måste ha en lön. Mm. Och är du pensionär så har du ingen lön, du har ju pension. Men Andra banker inser att det är samma sak och då får du dina bolån. och kan till och med höja bolånen. Det är bara att gå till nästa bank. Ja, då, så vi, så, så man jämför nej. bara. Även ja. pensionärer ska få bolån. helt ja, klart. De är inte schyssta då mot pensionärer. Eh, är 400 000 tillräckligt mycket pengar för att förhandla om? Eh, är jag intressant som kund om lånet inte är större än så? Det är en liten ursäkt som man själv kan använda. Jag är inte intressant. Men det är intressant. Så fort man lånar pengar så tjänar banken pengar. Så att, eh, Tänk inte på hur många nollor du har bakom i ditt lån. utan Tänk mm. på att du ska ha ett lån. och Du förtjänar det. Det är en myt som bankerna gärna odlar. Mm. att Du är så liten så vi kan inte ge dig bra räntor. Du man ska vara lite tuff, man ska mm. veta att man är kund och mm. väldigt viktig för en bank mm. och äh, inte stå med mössan i handen och tacka för att man har fått låna pengar. Och inte lita på alla ord man använder för att Nej. de tjänar pengar. Och det man kan göra är telefon och ringa runt igen för banken. Vi kan väl säga det att på nätet finns fortfarande kvar den här hashtaggen säger din ränta. Just det. Och där kan man lägga ut sin egen ränta och bli inspirerad. Och blir inspirerad. Ja. Nej, men har han eller hon fått sova via samma bank? Och så visar man upp det här. Just det. Ja. Så går det hem och prutar Ja. ja. Ska vi ska se vad vi åstadkommer. Ja. Ja. Det är bra. bra, Claes. Tack och välkommen tillbaka när vi pratar mer om börsen och sparekonomi, för det är ju viktigt.